Där fick vi lära oss att durspel på italienska heter organetto, liten orgel. Jag går här med min lilla orgel. Det känns liksom som någonting annat, kan man säga. Men nu ska vi hoppa tillbaka i tiden. Jag har hemma Nordisk familjebok från 1909. Varje band är så här tjockt och det är flera meter. Och så när man går in i den där så tänker man, jag ska se vad det står om durspel år 1909, alltså för 111 år sedan. Det finns inget ord som heter durspel. Då sökte jag på dragspel. Jo, det finns det, men då hänvisar det till ordet harmonika. Och då slår man upp harmonika så får man reda på att det finns en hel del olika harmoniker. Bland annat glasharmonika och en del annat. Och så har vi dragharmonika, det är det här. Och munharmonika, munspel. Sen kan man läsa om den här dragharmonikan. Den består av 6 tangenter i diskanten och 2 i basen. Inte mer, 6 och 2. Men det står samtidigt, däremot i utlandet finns det mer avancerade dragharmonikor. Samtidigt så uttalar man en farhåga för det enkla instrumentet ska fördärva den svenska folkmusiken. Det är eländigt, men det blir värre. Munharmonikan, och nu fann jag mig till John Hammarberg, var sitter han någonstans? Jo, då står det så här. Munharmonika, det är inget musikinstrument. Det är en leksak för barn. Alltså det här var högsta bildning 1909. Jag är glad att det har hänt en del. Nu ska vi ge oss på ett par låtar och se om vi kan fördärva den svenska folkmusiken. Först blir det 70 civil och sen är det doktorn Esperanto och Ragun Vals. Båda är av Lill-Anders Gesar ifrån Boda kyrkby.